Det är just nu en hel del diskussion kring sjukförsäkringen och det är rätt viktigt för oss att vara tydlig på några punkter. Den som är sjuk så att hon eller han inte kan arbeta ska ha sjukpenning eller förtidspension. Anledningen till att vi har lagt om sjukförsäkringen det var att vi var i en situation då 30-35-åringar förtidspensionerades så att rehabilitering inte sattes in i tid, att människor slogs ut från arbetsmarknaden. Och det gör att vi har gjort omfattande förändringar. Nu sätts rehabiliteringen i tid, nu får man hjälp och stöd att komma tillbaka till arbetsmarknaden för den som kan. Det är klart att när man gör den typen av större förändringar så blir det också kantigheter i systemet. Och det finns fall där människor faktiskt har farit illa och det ska vi verkligen beklaga. Vi har också en ödmjukhet där vi efterhand har ändrat på regelverket för att det har varit något som varit fel. Nu lyfts det fram enskilda fall. I Aftonbladet idag går det att läsa om en kvinna som är 55 år som har en svår sjukdom och har påstås ha hänvisat till socialbidrag. Så ska det självklart inte vara eftersom hennes läkare har slagit fast att hon inte kan arbeta mer. Nu kommer också Försäkringskassan ta upp det fallet för ny prövning, kunde man höra idag på Ekot. Mona Sahlin har viftat med någon tidningsrubrik där det påstås att en döende cancersjuk person inte ska få sjukersättning. Så ska det inte heller vara. Den som är döende cancer eller har en svår cancer ska självklart ha sjukpenning och det utan tidsgränser. Det vill däremot göra att den som har varit sjukskriven i 2,5 år och inte till exempel döende cancer får chansen att prövas mot arbetsmarknaden. När man prövas mot arbetsmarknaden så har man samma ersättning i princip som när man var sjukskriven. Man får en aktivitetsersättning från A-kassan. Kommer man fram till att det inte finns en möjlighet att komma tillbaka i arbete, vilket är målet, ja, i det läget så kan man återgå tillbaka till sjukskrivning eller förtidspension. Så för att ta det kort, den som är svårt sjuk ska självklart ha sjukpenning. Den som inte kan arbeta ska ha förtidspension. Men vi kunde inte fortsätta ha ett system då världens friskaste folk hade bland världens längsta sjukskrivningar. Det var inte snällt med långa passiva sjukskrivningar och slentrianmässiga förtidspensioneringar. Det är ett betydligt medmänskligare system att se för att vi kan hjälpa de som kan arbeta och vill arbeta tillbaka till arbetsmarknaden. Det kan vi med gott samvete möta väljarna med i diskussionerna de sista dagarna.